Hej! Välkommen till restaurang Mattias Dahlgren och Matbordet. Vi har pratat nyckelhålsmärkt och jag, nu har jag en spännande samtalspartner med mig här. Vem är jag pratar med nu? Maria Kosné. Jag kommer från bolaget UNWE och jag är hållbarhetskonsult, miljö och mänskliga rättigheter. Idag har vi pratat om nyckelhålsmärkt och hållbarhet. Om det här är en, alltså hälsa och hållbarhet, om det finns en kombo däremellan. Hur tänker du när du efter det här långa samtalet vi har haft? Ja, jag ser att det finns en tydlig koppling, men det har jag nog alltid sett. Det är både socialt och miljömässigt så finns en väldigt koppling till hälsa. Ett tydligt exempel handlar till exempel om bekämpningsmedel som finns kvar i mat som påverkar hälsan. Det är en av de aspekterna som är lätt att koppla ihop med. Men också de sociala aspekterna när man tittar lite längre ner i kedjan, man kollar på hälsan hos de som producerar maten till exempel. Det är också någonting som man kan lyfta in i hälsobegreppet. Och sen även vår framtida hälsa, där vi faktiskt måste kunna producera mat även i framtiden. Det är det som ryms i hållbarhet, är att det ska hålla länge, många generationer. Och med de produktionsmetoder vi har idag så kommer vi kanske inte kunna producera mat om ett antal generationer på samma sätt som vi gör idag. Så för att ta hänsyn även till framtida generationers hälsa så måste vi ser lite mer på de produktionsmetoder och de matval som jag gör idag. Men i samtalet idag så tycker jag att du gjorde en koppling mellan hälsa, hållbarhet och ansvar. Alltså det här att det är skönt att få ta ansvar. Uppfattar jag dig fel där, eller? Nej, jag tycker att det kan vara skönt att ta ansvar. Men jag tycker också att inte bara att det är skönt att ta ansvar för den egna självkänslan. Utan att det faktiskt är någonting som vi måste göra. Vi har kommit till jorden med vissa rättigheter men också vissa skyldigheter. Och när vi väljer vad vi äter och vad vi konsumerar så ska de, tycker jag, att de aspekterna ska finnas med när vi gör val. Jag tycker till exempel att när man köper kaffe eller bananer eller fiskprodukter eller vad det nu är från olika delar av världen så kan man gott och väl även fundera på hur har det här producerats då? Vad kan det ha haft för andra effekter på andra människor eller på andra ekosystem där de gjordes? Och det dels så visst får det mig att må bättre om jag vet att det här är gjort på ett sätt så att andra människor har mått bra när de har fått det och de har fått inkomster och de har kunnat sälja. Men också helt enkelt att det är en skyldighet vi har som människor att inte bara se till oss själva utan sätta ganska lätta avtryck på jorden. Vi behöver ta ett ansvar för inte bara oss själva utan för andra. Ja. Och det är en del av rättvisebegreppet. Ja. Och det är då också det kan bli uthålligt. Ja. Om jag fattar det rätt. Ja. Och jag delar helt och hållet den uppfattningen att vi kan inte bete oss som svin mot sådana vi inte känner. Nej. När man pratar om en sån här sak som nyckelhålsmärkt så blir det väldigt, egentligen känns det ju väldigt nära. Mm. Och sen, men man far iväg ut i världen ganska snabbt. Mm. Och det är ju liksom matens hela på något vis dynamik. Mm. Att vi är lokala och globala. Mm. Vad gör du för tankar kring det? Jag tycker att det är en av de sakerna som är roliga men som också är väldigt utmanande. Och jag tror att man kanske ska vara lite försiktig med att dra och göra för stora uppskalningar så att säga. Även om jag kanske gör det i mina val och i min vardag så tror jag att när man pratar om det så kan det ibland bli för komplext för många konsumenter om man ska lyfta in allt för många aspekter i det. Så att jag tror att det är någonting som kanske producenter, importörer, grossister och affärer och sånt ska ha med i beräkningen. Medan man för konsumenterna så tror jag att det är bättre att man kommunicerar det lustfyllda då, det som är roligt, det här är gott och det här är nyttigt eller det här är gott och nyttigt gärna förstås, eller man kan göra på det här sättet. Och då uppmuntra folk, när man pratar om något som heter nudging, att man försöker liksom puffa folk till att göra bra val utan att de nästan märker det. Och om man kan göra det så behöver det inte bli så mycket dåligt samvete och inte så mycket svåra val och inte så mycket svarthet i det liksom, för det tror jag man ska undvika. Jag tror att folk gör tvärtom många gånger. Så att vi behöver alltså göra det lustfyllt att få ta ansvar. Ja, lustfyllt. Och kanske inte heller att lika tydligt att man gör ett sånt val som handlar om att man försöker rädda någons liv på andra sidan jordklotet. Utan jag gör det för att det var väldigt mycket enklare. Mm. Det är väldigt mycket enklare och det är andra saker som spelar in. Det är godare eller roligare, snyggare. Mm. Det ska vara lätt att flytta handen. Ja, man ska flytta handen bara en decimeter så ska det bli ett bättre val.
Tack för att du varit med och samtalat idag. Det har varit ett jättespännande samtal. Så att vi uppmanar alla, flytta handen och gör ett klokare val. Eller hur? Absolut. Tack. Tack.